tror att jag är bäst, men jag är inte bäst ännu. Men förhoppningsvis så ska jag vinna mer. Jag måste bli kändare på YouTube. Jag är inte så bra på YouTube, men jag ska försöka bli bättre. Jag är inte så bra i YouTube, men det finns många andra som är mycket bättre än mig. Men jag måste vinna mer, så kan jag bli mer känd. Men jag hoppas det. Men fan, gå in och gilla och prenumerera på min kanal. Så hoppas att jag får bättre YouTube-kanaler. Mer tittare. Det är så jävla få med tittare. Det är typ ingen där. Så du kan gå och prenumerera nu för fan. Och sen kan jag ta och filma något riktigt jävla kul. Så ni kommer skratta och pissa på er. Så gå in nu för fan och gilla. Alexi Pirtikoski skriver ni bara. Och sen ser ni där. Så trycker ni på gilla-knappen. För det är uppskattat.